Du, har den där tandläkarbåten kommit än? Inte än. Och jag tänker inte gå dit. Jag har inte en enda trasig tand. Inte jag heller. Va? Har inte du? Gapa. Du har ju tre ihåliga gaddar. Jag går inte dit i alla fall. Då får du väl se då det. Ja, bra för dig. Hur ser det ut här då? Erik Mattsson. Det måste vi undersöka lite närmare förstås. Pojken får vi skicka ner till Uttran och ta en skärmbild på. Och sedan får syster åka hem och titta på det andra där hemma. Nå då så. Se mig. Hur... Det tycks inte förekomma någon tuberkulos i släkten. Nej, jag tror jag bryter det. Oh, jag har ont i benet. Det kan vi inte säga med en gång inte. Utan så tror jag att han är en ut som det. Det kan vi inte säga med en gång inte. Det tycks inte förekomma någon disorder. Syster, får jag spruta? Jag ska ringa efter en ambulans. Du kapar riktigt mycket.